Hej allesammans och välkomna till ett nytt avsnitt av Hälsa kommer inifrån. En podd av kunskapsföretaget Holistic som arbetar för att stötta din resa till ett liv i balans. Jag heter Sofia Mellström och arbetar som produkt- och utbildningschef på Holistic. I dagens avsnitt gästar Leif Östberg podden. Leif arbetar som näringsterapeut här på Holistic och vi kommer tillsammans att prata om den viktiga kommunikationen mellan mage och tarm där vagusnerven spelar en betydelsefull roll. Innan vi sätter igång ska vi säga att ingen av oss är läkare, men vi kan bidra med livsstilsråd och kunskap från näringsmedicin. Vid misstanke om sjukdom ska man alltid söka läkarvård. Så, låt oss sätta igång och välkommen Leif. Ja, men tack så mycket för det Sofia. Alltid kul att vara med här på podden. Det har ju blivit några avsnitt här så. Det är alltid lika skoj. Ja, du är en välkommen röst och en röst vi känner igen. Tarmen och hjärnan, de kommunicerar hela tiden till varandra och mycket av denna kommunikation sker via nervsystemet. En nerv som har en betydelsefull roll i denna kommunikation är vagusnerven. Men Leif, kan du berätta för mig, vad är egentligen vagusnerven? Ja, vagusnerven är ju en del i ett väldigt viktigt system för kommunikation från kroppen, både från hjärnan till mage och tarm. Men också från mage och tarm till hjärna. Och det här är jättekomplext. Och det här är så fast komplext, hela den här webben av nervtrådar som går. Mm. Ända uppifrån roten och hjärnan då. Och ut i, till många organ, väldigt många organ i kroppen och som påverkar dem. Så det här är jättekomplext. Och det som är väldigt fascinerande, när jag satte mig in lite mer i det här med vagusnerven, då upptäckte jag det att det här är ju en ganska sen upptäckt att man kom på det här med vagusnerven. Det skedde ju faktiskt under 1990-talet när man började utforska det här mer och mer. Mm. Och det var en läkare som hette Kevin J. Tracys som kom på det här bara av en ren slump. Ibland är det ju så med sina upptäckter att det är rena tillfälligheter att man upptäckte det. Och det var det verkligen i det här fallet. Okay. Han skulle göra en studie på möss. Mm. Och de här mössen då, de var väldigt inflammatoriska. Mm. Och så skulle man testa antiinflammatoriska läkemedel på de här mössen då. Mm. Och han begick misstaget när han räknade på dosen där. Så han hade en mycket, mycket lägre dos av läkemedlet än vad han skulle haft egentligen. Men han injicerade så att det kom i kontakt då med vagusnerven. Och det gjorde att det var ett mycket, mycket starkt resultat. Man kunde inte fatta varför det var så antiinflammatoriskt när han hade haft helt och hållet fel dos. Och det var en väldigt felaktig dos, alldeles för låg. Okay. Och då börjar man komma på att det måste vara någonting med det här området då. Mm. Och då börjar man studera den här delen av hjärnan då och såg att det var nervkopplingar som går ut därifrån då. Och sen sker ju mycket av kommunikationen via nervsystemet då, bland annat genom olika hjärnceller som vi har, alltså som kallas neuroner då. Ja. Och de finns ju både i hjärnan men de finns också i det centrala nervsystemet. Och den är också kopplat då till tarmen då. Mm. Så det här är ju jättefascinerande. Och i hjärnan så finns det ungefär 100 miljarder neuroner, alltså såna här nervceller då, hjärnceller. Ja. Och i tarmen finns det faktiskt 500 miljoner neuroner då. Det blir ju nästan som en stor hjärna i magen, tänker jag, så där spontant. Exakt, det är precis så det är då. Alltså mm. Här har man ju fått ändra på uppfattningen enormt mycket så den här forskningen kom fram. Och det slog väl inte igenom riktigt egentligen för en bit in på 2000-talet. Mm. Och då myntas ju också det uttrycket att tarmen var den andra hjärnan. Va? Mm. Men du Leif, jag tänker så här, jag ser framför mig då den här liksom nerven. Var sitter den i kroppen? Går den som en tråd mellan hjärna och magen? Var hittar jag den? Det finns 12 stycken kraniella par då, som utgår ifrån själva starten då, som är i hjärnan då, i nedre delen av hjärnan alltså. Och det är ju, går ju ner på höger och vänster sida då, ifrån hjärnan. Mm. Och på sidan här vid nacken går de ner, alltså ett par på var sida då. Mm. Och det är 10 kranialnerver.
Och det är ju jättekomplext. Alltså det består av mer än 80 000 nervtrådar. Okej. Så det här är ju jättehäftigt. Och det här nervsystemet, de består ju också av flera delar. Vi har ju det här autonoma nervsystemet. Det är ju ett av dem. Och det hör man nästan på namnet, automatiskt. Det är sånt som vi inte kan kontrollera. Det sköter sig själv till exempel. Vi behöver ju inte tänka på att vi ska andas. Mm. Men om vi lyfter handen, ja då är det ju liksom med vår viljekraft vi lyfter den. Och då är det ett annat nervsystem som kopplar in. Mm. Så det här sympatiska nervsystemet aktiveras när vi behöver mycket kraft till exempel. Man brukar kalla det här för fight and flight reaktioner till exempel. När vi ska kunna stressa, alltså ta oss ur en fara väldigt snabbt till exempel. Och då dras ju till exempel matsmältningsfunktionen ner också. Ja. Det är för att det här prioriteras inte då. Så tarmrörelserna blir mycket, mycket långsammare. Mm. Och det där är ju också, kan man säga, en varningssignal. För mycket av dagens samhälle och hur arbetsplatser fungerar och hur människor lever sina liv. Så är det för mycket påslag i det här systemet. Det är för mycket stress i systemet. Mm. Och det gör att det blir problem. Och det kommer vi att komma in på längre fram. Mm. Så vagusnerven spelar en jätteviktig roll i det här. Mm. Så du menar att det är vagusnerven då som reagerar då utifrån det där fara och flykt som du säger och sen så drar den ner på matsmältningen. Det är vagusnerven som reagerar helt enkelt. Ja, egentligen är det den här kontakten direkt ifrån hypotalamus och till binjurar. Men det påverkas ju det här i och med att det drar ner sin aktivitet då. Mm. Då prioriteras andra, kan man säga, nervsignaler. Det är ju jättekomplext och stort område det här, men vi har liksom olika system och det är ju inte bara vagusnerven, men vagusnerven är väldigt central. Mm. Speciellt för att kunna reglera faktiskt många allvarliga sjukdomar och motverka dem. Kroppen måste gå in i en annan fas då när vi äter till exempel. Då kan det inte det här stresssystemet vara påslaget och vi mår bra, utan är det det när vi äter, då kommer inte det att funka bra med mage och matsmältning och så vidare. Så blir det konsekvenser utav det, så att säga. Mm. Så det parasympatiska nervsystemet då, som ger oss lugn och ro, det aktiveras ju när vi vilar. Nu varvar ner och gör liksom lugna aktiviteter. Mm. Och verkligen kopplar av, slappnar av. Det gör vi ju inte framför en actionfilm på tv heller till exempel. Nej. För det tar vi in. Hjärnan kan inte riktigt skilja på... alltså rent känslomässigt så påverkas ju mer av det än vad vi kanske tror. Just det. Det händer på riktigt i hjärnan även om det inte händer i kroppen. Är det så du menar? Exakt. Mm. Mm. Du, vad finns det för andra funktioner då som vagusnerven styr och har en avgörande roll för? Den reglerar ju mycket. Alltså i och med att den här kan säga webben utav nervtrådar går ut i kroppen så passerar den ju många centrala organ till exempel. Mm. Som halsen till exempel, den påverkar det väldigt starkt då. Och bland sväljreflexen, den är ju oerhört viktig. Mm. Och också det att när vi sväljer då att matstrupen inte står öppen till exempel, för då kommer vi att kvävas. Mm. Så det är en väldigt viktig reflex som styrs. Mm. Sen styr det ju också hjärtat och hjärtrytmen. Mm. Hjärtrytmen är ju jätteviktig, för vi vet hur det blir när det blir störningar i hjärtrytmen. Man får en arytmi då. Mm. Och då jobbar ju inte hjärtat som det ska vara. Mm. Och det har ju också påverkan på blodtrycksregleringen i kroppen. Och sen har det också påverkan på lungorna då. Mm. Och hur lungorna arbetar. Mm. Och det intressanta det här med lungorna tycker jag, det är det att vi via våra lungor och hur vi andas kan påverka vagusnerven. Ja men precis, jag tänker på meditation och så vidare då. Det har verkligen en liksom lite vetenskaplig funktion, eller vad ska jag säga, det finns en koppling här. Och det där är ju jätteintressant som du säger, va? För att förr tyckte man att det där måste ju vara hitta på eller något sånt här. Men det är det verkligen inte. Alltså andningsteknik har jättestor betydelse för hur nervsystemet mår och hur vi reagerar. Mm. Sen påverkas ju också levern utav vagusnerven. Och den tillverkar ju
rätt kan man säga cocktail av enzymer som kan bryta ner olika giftiga ämnen som vi exponeras för. Det är ju helt otroligt. Tittar man liksom bara på de senaste 50 åren så beräknar man att ungefär 100 000 människogjorda kemikalier har kommit till då, som många är faktiskt riktigt tuffa för kroppen. Men levern, när den liksom fungerar som den ska, då klarar den oerhört mycket att oskadliggöra toxiska ämnen då. Men du, jag hängde inte med, hur är kopplingen då? Levern, hjärnan, går det också då via vagusnerven menar du? Ja, alla de här är kopplade till vagusnerven som jag pratar om nu då. Mm. Och det är även bukspottkörteln då. Bukspottkörteln, den är ju central för att reglera vårt blodsocker till exempel genom insulin då. Mm. Och bukspottkörteln är också inbegripen i vår matsmältningsprocess då. Då bukspottkörteln kan sända in då enzym för att bryta ner proteiner, kolhydrater och fett. Så det här spelar också vagusnerven och en jätteviktig roll. Och då förstår vi att vi måste ju vara avslappnade också med tanke på den här produktionen utav matsmältningsenzym. Mm. Och det styr ju också i magen till exempel det här med våran saltsyra och pepsin som ska finnas i magsäcken för att initiera kan man säga första delen eller första steget i matsmältningskanalen så att säga. Just det. Och Leif, vi måste bara först bara pepsin här då. Nu är vi inne och pratar om enzymer, eller hur? Ja, precis. Mm. Alldeles riktigt. Så pepsin, det kan kroppen bilda från ett ämne som heter pepsinogen. När det finns nog med saltsyra. Och det här pepsinet, det initierar första nedbrytningen av proteiner. Proteiner är väldigt hårt bundna. Mm. Och vi kan inte använda proteiner som de är ifrån kosten. Utan kroppen måste bryta ner dem till fria aminosyror. Det är det som är byggstenar för signalsubstanser, till exempel hormoner och så vidare. Mm. Och utan den här funktionen så då haltar det i systemet. Så att det är ju ett delikat system som ska vara synkroniserat. Och det kräver att vagusnerven verkligen fungerar. Det här är ju helt fascinerande. Det känns ju som vagusnerven är snart viktigare än hjärta och lungor. Ja, det fyller verkligen sin viktiga funktion och är så integrerat med vitala delar för oss. Okej, så vagusnerven den går alltså från roten av hjärnan ner till tarmsystemet och här skickas då signaler i båda riktningar som påverkar tarmen och hjärnans funktion. Och några exempel är att vi hittar då vagusnerven med sina trådar och signaler vi hittar i halsen, vi hittar i hjärtat, i lungorna, i levern, bukspottkörteln, mjälten, matsmältningskanalen. Och vagusnerven har alltså både sensoriska och motoriska nervceller eller fibrer som vi kommer att prata mer om lite senare. Okej, Leif, nu har jag hört också att kortkedja fettsyror har också en viktig del för kommunikationen mellan vagusnerven och hjärnan. Så vad är egentligen kortkedja fettsyror och på vilket sätt? Ja, kortkedjade fettsyror, det är någonting som bildas då när vi äter bra fibrer. Mm. Och det är ju fibrer först och främst från grönsaker. Men det kan vara olika fröer och så också som gör att vi får de här fibrerna då, som våra bakterier käkar upp då. Och när de förbränner de här då bildas de här kortkedjade fettsyrorna. Mm. Och det här är ju jätteviktigt då att bidra till att stimulera den här vagusnerven. Och de här fettsyrorna har ju väldigt många bra funktioner eftersom de till exempel kan påverka det här med våra hungerkänslor. Det kan alltså dämpa eller balansera aptiten till exempel. Okay. Det är också viktigt för att många vitaminer, speciellt B-vitaminer till exempel, de bildas i tarmen då. Mm. Även serotonin bildas i tarmen och andra sådana här viktiga substanser som GABA till exempel som påverkar vårt mående oerhört mycket och minnesförmågan påverkas av det här. Det måste ha de här liksom, förutsättningarna med kortkedjade fettsyror för att kunna fungera. Mm. Dessutom hjälper de här till också kortkedjade fettsyror att reparera vår tarmslemhinna, speciellt tunntarm då som är lite känslig och vi har pratat en hel del genom åren om det här med läckande tarm, leaky gut. Mm. Och hur det påverkar hjärnan, att man får dimhjärna. Mm. Men här kan alltså kortkedjade fettsyror verkligen
stärka och bygga upp den här tarmslemhinnan igen så att den fungerar. Det är så fascinerande hur allting hänger ihop. Vi pratade lite snabbt där om hur man kunde få i sig de här kortkedjiga fettsyrorna. Du pratade om grönsaker bland annat. Och så pratade vi om fibrer. Är det samma sak som psylliumfröskal till exempel? Ja, det är ett exempel på bra fibrer man kan inta då. Mm. Grön banan till exempel, resistensstärkelse är också väldigt bra. Så grön banan som inte har liksom blivit gul, den är mycket resistensstärkelse och den är inte lika söt heller va? Mm. Äter du en fullmogen banan så är den ju bra mycket sötare än en grön banan. Mm. Men det finns också andra ämnen som är bra. Och avokado till exempel är jättebra. Mm. Gul kiwi har också bra effekter på magen. Men det är frukt och grönsaker. Bär är ju väldigt bra att använda. Nu har vi ju blåbär och hallon och så. Det är fantastiskt bra att använda. Och det kan ju vara ett bra tips till dem som har lite svårt med fibrer. För inte alla som allas mage som tål de här riktigt kraftiga, svårsmälta fibrerna. Utan det kan bli ganska jobbigt. Speciellt när man har en sån här IBS-diagnos eller så. Mm. Då är det mycket bättre att börja med bär till exempel. Banan kan ju gå mycket, mycket lättare och så. Så då får man börja den mjuka vägen. Okej. Och ett bra tips med resistensstärkelse som man kan ta och som finns i de flesta hem, det är faktiskt potatismjöl. Ja. Och då kanske vän ordning säger att potatis är ju snabba kolhydrater. Ja. Men har du den som pulver och blandar den i kallt vatten, inte varmt vatten utan kallt vatten, en tesked i ett glas vatten och rör ut det. Mm. Då får du mycket resistenta stärkelser som bakterierna kalasar på och då bildar de kortkedjade fettsyror. Och det här blir också en hjälp då menar du för just det här läckande tarmsyndromet? Precis, kan hjälpa till att läka det då. Mm. Sen kan man ju gå in och stötta med andra ämnen också men vi ska ju inte gå kanske djupare på det där. För det har ju vitaminer och vissa aminosyror också en inverkan. Men det här är definitivt en väldigt viktig del i den här läkningsprocessen av en skadad tarmslemhinna. Hjärnan och tarmen är även sammankopplade via så kallade signalsubstanser. Leif, kan du förklara på vilket sätt? Jo, det är så att informationen måste ju föras vidare va? Mm. Och då är ju sådana här signalsubstanser eller neurotransmittorer som också kallas för väldigt viktiga. Det är alltså molekyler då som har förmågan att bära budskap ut till olika celler, olika delar i kroppen. Som den ska liksom skicka en tydlig signal om hur en viss process ska fungera till exempel. Mm. Och de här molekylerna och substansen, de produceras till exempel i hjärnan men också stora delar av tarmen. Och här kommer liksom tarmhälsan in igen för att de här verkligen ska fungera så måste vi sköta om vår mage och ha en bra tarmflora. Mm. Och bildar de här kortkedjade fettsyrorna. Så tarmbakterierna producerar till exempel en stor del av serotonin. Och serotonin är ju ganska känt eftersom som såna här serotoninpåverkande läkemedel används till exempel vid depressioner. Så det gör oss också gladare och piggare och mer alerta när vi har en balans där. Och man har ju faktiskt mycket börjat använda att balansera bakterieflora hos dem som har psykiska problem. Mm. Och även faktiskt vagusnerven för att man ser att det här påverkar så enormt mycket. Och det reglerar ju också det här med sömn och vakenhet och aptit. Liksom att det är kul liksom att leva och man känner glädje. Va? Ja. Och dessutom bildas ett ämne som heter GABA som jag nämnde förut, gamma aminosmörsyra. Mm. Och det har man sett nu på senare tids forskning att det här GABA, ja det lugnar ju oss till exempel. Gör ju också att vi får ett mer påslag på vagusnerven. Vi går ner i varv och GABAn finns som tillskott i olika kombinationer. Det finns som ren GABA också. Mm. Och det har blivit tillåtet på senare tid 100 milligram att det får finnas i ett tillskott. Okay. Och GABAn här påverkar ju också minnesfunktionen. För det här är också någonting som vi kan använda för att stärka vårt minne. Stressen tar ju hårt på hjärtat och är vagusnerven aktiverad och vi går in i lugn och ro. Ja, då kan kroppen fungera mycket bättre och även våran hjärna. Det finns ju ett uttryck som heter stresshjärna till exempel. Mm. Och det tär på vår hjärnförmåga och minneskapacitet och så. Och koncentrationsförmåga. Så när de här substanserna produceras i tarmen också och det har ju därför en viktig påverkan på vilka signaler som skickas till hjärnan då via vagusnerven. Så där spelar det också en stor roll. Så det är ett
otroligt sammansatt. Mm. Man blir så ödmjuk när man läser om det här och sätter sig in i det här. Vilken fantastisk konstruktion det är. Alltså, det är helt otroligt. Och så tänker jag då alltså, vad viktigt det är med goda tarmbakterier, eftersom det på något sätt då är startsignalen då. Precis. Till allt som du har tagit upp här med sömn och vakenhet, aptit och vårat minne och så vidare. Exakt. Så jätteviktigt med en god tarmflora, en bred tarmflora också. Ja, precis. Det är det bästa. Det är en bra mångfald av goda bakterier, så är det ju det bästa skyddet då. Mm. Och i och med att vi har pasteuriserat och använt så många processer som faktiskt dödar de goda bakterierna också, inte bara de dåliga, mm. så är det faktiskt lite av bakterier i den västerländska maten. Mm. Och då ska man ju komma ihåg också här, en annan bra källa, när vi pratar om kortkedjade fettsyror som man kan äta, det är ju faktiskt mjölksyrade grönsaker. Mm. Det är ju, dels är de mer lättsmälta, men så ger de en bättre effekt också genom den här fermenteringen. Så har kroppen lätt att bilda såna här kortkedjade fettsyror. Mm. Ja, vi behöver generellt få upp en bredare tarmflora helt enkelt. Flera olika bakteriestammar som kan hjälpa till att skapa nya goda bakterier i tarmarna. Ja, precis. Det är sant. En välbalanserad tarmflora är avgörande för en god matsmältning och övergripande hälsa. Holistic Lactovitalis Pro är ett tillskott med minst 20 miljarder mjölksyrabakterier från inte mindre än 12 olika stammar i varje dos. Olika bakterier har olika effekter i tarmen och tillverkar olika ämnen som till exempel vitaminer, antioxidanter och andra immunstödjande ämnen. Olika bakterier kommunicerar med varandra och med tarmens celler för att uppnå en optimal miljö. De motverkar också icke önskvärda bakterier. Antalet stammar är viktigare än det totala antalet bakterier i en produkt. En bakteriestam, även om den innehåller 10 miljarder bakterier, kan fortfarande bara göra en sak. Men om man har 12 olika bakteriestammar så samverkar de och gör oerhört mycket mer än bara en bakteriestam. Lactovitalis Pro innehåller hela 12 av de mest potenta bakteriestammarna i tarmen som alla är välstuderade. Du pratade om stresshjärna här lite kort, och då tänker jag också stressmage, det är ju ett myntat uttryck. På vilket sätt påverkar stress magen? Stress är ju inte bra för magen, för att då går inte den här vagusnerven in och blir aktiv, utan då nedprioriteras det helt enkelt. Mm. Och det påverkar oss väldigt negativt. Så att vi kan ju också förstå att det är ju mentala tillstånd och reaktioner. Mentala faktorn är ju en viktig roll också i det här. Så att det går ju åt båda hållen. Det kommunicerar ju både från hjärnan till tarmen och från tarmen till hjärnan. Mm. Så att stress här är förmodligen mycket, mycket värre än vad man kanske har förstått då när det gäller hur vår hälsa är, alltså mentala hälsan och så. Mm. Så att det är ju jätteviktigt att vi stöttar upp dem med kosten, med bra fibrer, men också med träning och avslappnande. Mm. Så man kan säga mentalt välbefinnande är minst lika viktigt då i den här symbiosen mellan mage och tarm, som hjärnan spelar en viktig roll för måendet. Mm. Stress, det är vårat livs största bov på något sätt, som stökar till det mesta. Det är så du menar också. Ja, absolut. Det ligger väldigt, väldigt mycket i det. Mm. Du nämner lite kort där. Jag tänker på andra ohälsosamma livsfaktorer som kan påverka våran vagusnerv negativt. Vill du nämna några? Vi har ju pratat om stress såklart och kronisk stress. Finns det andra livsstilsfaktorer som påverkar vagusnerven som vi kan ta upp? Ja, definitivt gör det ju det. Jag skulle faktiskt vilja börja med att vi tänker efter hur vi äter på för sätt. Mm. Man slappnar av en stund och skänker en tacksam tanke till att vi får äta mat. Det är ju ingen självklarhet i vår värld. Mm.
titta på och göra en vacker uppläggning, njuta av hur den ser ut, känna doften av maten och inte bara skyffla in direkt liksom. Eller som man ser många stressade, köper en hamburgare och springer samtidigt och ska skynda sig till att göra några andra ärenden eller så. Mm. Det är liksom helt fel, utan att vi äter när vi känner att vi har varvat ner och inte börjar äta direkt när vi sätter oss ner och kanske har fått lov att stressa av någon orsak. Mm. Så det är ju den viktigaste biten, för om vi inte har varvat ner, då kommer inte vårt matsmältningssystem att kunna tillgodogöra sig de nyttiga näringsämnen som finns i maten. Och till råga på allt då, skulle det vara så att man äter mycket skräpmat, lever på det, då är vi ju illa ute då, som inte innehåller bra fibrer, grönsaker, nötter och så vidare, bra fettsyror och så, och goda bakterier då i kosten, så då kommer vi inte att må bra helt enkelt. Vi får ge liksom måltiden lite kärlek, det är ju en stunds njutning här tycker jag. Ja, precis. Mm. Ja, jag brukar tacka min skapare för att jag får äta en bra måltid och att njuta av alla de här fantastiska smakerna som finns. Mm. Och det är ju någonting som man känner stor uppskattning och värde av. Men sen är ju inte stillasittande, inaktivitet är ju inte, absolut inte bra. Nej. Så att vi rör på oss och motionerar och tränar och så, det är ju också en bra sätt att stärka sin vagusfunktion. Mm. Sen har vi ju det här med alkohol till exempel. Det är ju ett gift, så att de som dricker en hel del alkohol, de satsar ju inte på sin hälsa även på det här planet då, när det gäller vagusnerven. Det får en negativ inverkan. Ja. Och sen har vi ju rökning och snusning också. Nikotin finns ju både i tobaksprodukter och i snus, vet du. Ja. Och det är ju inte heller bra för vårt nervsystem. Det är ju därför det blir ju en påverkan i nervsystemet. Det är ju det som är beroendeframkallande och ger kicken, så att säga. Ja. Men det är ingenting som vi egentligen är konstruerade för. Så ja, klassiska delar såklart med kronisk stress, dålig kost, brist på motion, alkohol och rökning då, som vi har tagit upp. Om det nu är så att man går runt med en dysfunktion helt enkelt i vagusnerven, vilka risker ser du med det? Ja, det finns ju en risk där, så att säga. Det är ju alltid den här frågan, kommer det från vagusnerven eller kommer det från hjärnan? Mm. Det kan vara lite grann som hönan och ägget problematiken där. Mm. Men det är ju många sjukdomar som förknippas med att vagusnerven är dysfunktionell. Mm. Och då är det ju till exempel det här med dålig tarmhälsa, vilket är ju jättevanligt. Och jag som näringsterapeut ser det ju väldigt ofta på min praktik. Många söker ju för mag-tarmproblem. Mm. Och jag skulle vilja säga, som vi lever så är ju det här med matsmältningsproblem jättevanligt. Mm. Och då finns det ju måltidsenzymer man kan använda som stöttar matsmältningen riktigt bra. Stöttar upp den och kompletterar, så att säga. Det är ingenting som skadar på något sätt, tvärtom. Det bara stöttar och hjälper upp vår egen funktion utav matsmältningen. Ja, både måltidsenzymer men också magsyrabalans, som vi har, alltså stöttar med mera magsyra. Ja, helt riktigt. Mm. Men sen har vi ju mycket det här med som de som har såna irritabla problem i sin tarm av olika orsaker. Och inflammatoriska tarmsjukdomar också kommer ju ofta i spåren tyvärr när det börjar med en sån här irriterande tarm. Mm. Även övervikt, fetma. Mm. Det är också kopplat till typ 2-diabetes. Mm. Ja, sen finns det ju andra saker man kopplar till det här. Det är ju som reumatisk artrit till exempel. Autoimmuna sjukdomar, alltså såna här sjukdomar då immunsystemet går till angrepp mot sin egen kroppsvävnad, så att säga. Mm. Den kan inte skilja på fiende eller vän, så att säga. Kroniska inflammationer, högt blodtryck. Du, om man misstänker då att man har besvär, så finns det något sätt man kan behandla vagusnerven? Ja, det finns det. Misstänker man att man har alltså en riktig störning på vagusnerven, då ska man ju söka medicinsk hjälp. Okej. Okay. Men mycket sådana här kroppsterapier och så funkar ju bra med behaglig massage till exempel. Mm-hmm. Och det är väldigt, väldigt bra. Och avslappningsövningar som mindfulness nämnde du förut till exempel. Det är också bra att göra. Mm. När jag läste på om det här så såg jag också att
man har kommit en bit i forskningen då på Karolinska. Ja. Där man opererar in på människor som alltså har svåra psykiska problem då. Mm. Där vagusnerven verkligen är störd. Och på människor med svåra inflammatoriska tillstånd. Mm. Så kan man operera in en liten, som typ en liten pacemaker i halsen. På sidan av halsen. Mm. Där den här vagusnerven går. Mm. Och så kan man skicka in impulser i det, och då kan människor alltså utan att behöva använda något antiinflammatoriskt läkemedel få en stark effekt utav den här stimuleringen av vagusnerven. Mm. Och då finns det ett ämne som kroppen bildar vid inflammation som kallas för TNF, tumörnekrosfaktor. Och då hämmas den här tumörnekrosfaktorn så att inte den dominerar. Och då kan kroppen läka så att säga, och man blir av med värk och med inflammation. Och det är ju helt fantastiskt alltså. Ja, det låter ju helt fantastiskt. Det låter lite som en inopererad massage nästan, eller vad ska jag kalla det för. För du nämnde ju det från början. Ja, en vagusnär massage. För det tänkte jag fråga, var och hur menar du då att man ska utföra den helt enkelt? Ja, mycket är ju det på det här området då vid halsen, alltså på sidan om, alltså under öronen och så. Mm. Sen så går det ju framåt bröstet, vagusnerven då. Mm. Och det går ju till lungorna och hjärtat till exempel. Så går det ju vidare ner till tarmsystemet. Ja, det är ju så många organ som påverkas av det som sagt. Mm. Och även bukspottkörteln då för matsmältningsprocessen. Och för själva tarmrörelsen också. Tarmen måste ju röra sig. Alltså motoriken i tarmen måste ju funka för att tarmsystemet ska må bra, och vi kan liksom få ut slaggprodukterna via avföringen så att säga, och ta upp näringen och så vidare. Mm. Så om vi summerar, vagusnerven har otroligt många funktioner i kroppen. Bland annat så sänder den då signaler mellan hjärnan och tarmen. Den hjälper också till med matsmältning och mättnad. Den reglerar immunförsvaret, minskar inflammation, kontrollerar hjärtfrekvensen och blodtrycket. Det hjälper till att modulera sömn och vakenhet och hjälper till med tal och svällning till och med. Precis. Tack så mycket Leif. Helt fantastiskt avsnitt med ett komplext ämne. Vagusnerven som känns som kopplingen mellan två hjärnor som vi nästan inte visste om. En uppe i huvudet och en i magen eller tarmarna. Connection däremellan, hur viktig den är att den är funktionell. Ja. Leif, en avslutande fråga till dig. Vad är ditt bästa hälsotips just nu? Att inte belasta sig med allt det här negativa som vi har runt omkring oss. Det finns så mycket positivt att fokusera på. Vi mår så mycket bättre. Och vi släpper den här negativa rapporteringen. Inte bara ältar i nyheter, negativa nyheter som hela tiden sprids. Utan vi ska njuta av livet och umgås med de vi älskar och bryr oss om. Och ta hand om varandra och tänka positivt. Då kommer vi att må så mycket, mycket, mycket bättre i den tid vi lever nu. Åh, vilket härligt tips. Tack snälla du för det. Tack själv Sofia. Det var härligt att få vara med. Jag har alltid skoj att göra podd tillsammans med dig. Ja, tack. Och tack för oss. Det här programmet görs på Beppo. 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 Beppo.